طاولة 49 اللي هي كهونان بسكتا آ سهر بي 3X سترى من فام ينم فيرا أدارة من نيو سترى من 2X ينم 3 اللي كم 2 من ستايا من سما نمنارن ار 12 سوى ملتبسارر بودا هجر لد وفنسر لد من 12 سوى فريوغ 12 ملتبسار من 3X سترى من 5 i parentes genom 4 addera med 12 multiplicera med 9 sätter med 2x genom i parentes genom 3 är lika med 24. Den här blir 3, så har jag 9x sätter med 15, alltså multiplicera in dem, addera med den här blir 4. Så har jag 36, exakt samma, jag multiplicerar in dem. Då har jag subtraherar med 8x, är lika med 24. Så har jag x, den här blir 6 minus 5 är 1, 3 minus 1 är 2. Så där med 21, är lika med 24. Subtraherar båda led med 21, så 21. Så har vi x är lika med 3. Och sen i b, vad skulle vi göra? Förenkla uttrycket så vi har 3x. Så tar vi med 5, addera med 9. Genom 4, förlåt. Så tar vi med 2x igen där, genom 3. Som vi har sagt, det är 12 som är minsta gemensamma nämnaren, så vi förlänger. Kanske kan ge lite utrymme där. Oj. 5. Plus där då. Vi förlänger den här med 3. Med 3 där. Och vi förlänger den här med 4. Så har vi 9x. Så tar jag med 15. Genom 12. Och genom 12 allihopa där nu. Och därmed 36, så tar vi 8x genom 12. Då har vi x, och därmed 21 genom 12.